vi får hälsa alla välkommen till den här utbildningsserien som vi Region Västerbotten har i samverkan med Sida Kurera och Anki Heimonen. Kai Backman heter jag som jobbar här på Region Västerbotten. Vi har ju kommit till pass 4 som handlar om informationssäkerhet. Och jättebra att ni har era mikrofoner avstängda och ni får ju möjlighet att ställa frågor under tiden eller skicka via chatt så besvarar Anki det. Varsågod. Och Kai hjälper mig att hålla ordning på vad det är som, om jag missar i chatten här när jag koncentrerar mig på vad jag ska säga. Jag försöker göra det. Ja, informationssäkerhet handlar om den här gången. Och jag sa just det till Kai förut här att det är faktiskt, jag har kört utbildningen men inte på det här sättet förut med informationssäkerhet. Så att, och ändrat lite grann i bildmaterialet, så jag hoppas att det kommer att gå bra. Men jag kan inte säga precis exakt med tiderna nu i och med att jag inte har tröskat igenom den fullt ut. Så vi får se lite grann var vi hamnar någonstans. Men jag tror att vi ligger någorlunda rätt i tid. Det brukar stämma. De flesta av er har träffat mig förut. Men Anki Heimonen, arkivarie på Sida Arkivera. Idag pratar vi informationssäkerhet. Och det handlar egentligen om det här att kunna hitta var vi har informationen. Det handlar om att klassificera hur känslig den är. Och också hur ska vi skydda den så att inte fel personer kommer åt det vid fel tillfälle. Bra om man står på rätt ställe också. Långsiktig hållbarhet är det handlar om. Det här att vi ska kunna ha ordning och reda på informationen hela tiden. Och veta vad det är för någonting vi har. Om vi klassificerar informationen på rätt sätt. För det är det handlar om. Så kommer vi att skapa förutsättningar för en fungerande informationshantering. Och tanken med informationshanteringen är ju att kunna återsöka information igen och kunna återanvända den. Så att, för annars är det ju ingen nytta med, som jag sagt förut, att hålla på att spara en massa information om vi ändå inte kommer åt den eller kan använda den. Då fyller du bara en massa plats oavsett om det är papper eller digitalt. Så det är ju rätt ointressant. Men nu när vi börjar på att hantera allt mer information digitalt så krävs det ju ännu mer ordning. För det går inte bara att gå in och bläddra och leta som man kan göra i papper, utan här måste vi verkligen ha struktur. Annars så fungerar ingenting riktigt bra. Vi pratar om att det ska finnas verksamhetssystem, alltså verksamhetsinformationen. Den ligger oftast idag i verksamhetssystemen. Men vi måste också ha någon form av system för långsiktigt bevarande. Tidigare har det varit ett papperssystem bestående av någon som har jobbat i arkivet och en arkivlokal och sen handlingarna man har ställt in där. Och det är själva systemet för långsiktigt bevarande. Men nu när vi pratar digitalt så är det ju så att då ligger ju våra verksamhetssystem egentligen kanske alldeles för länge idag. Men det ligger i våra verksamhetssystem och vi har inte riktigt haft något sätt att hantera långtidsbevarandet annat än att skriva ut. Men nu börjar det på att finnas system även för långsiktigt bevarande. Och det innebär att vi kommer inte att ha en fysisk form. Vi kommer aldrig att hålla i pappret, utan det kommer bara att vara ett och noll digital information som vi flyttar runt mellan olika verksamhetssystem eller från verksamhetssystem till ett slutarkiv i digital form. Så enda sättet att få det fysiskt är att skriva ut därifrån i sådana fall. Och det är det vi ska försöka undvika nu då. För att har handling uppstått eller kommit in digitalt så ska den också arkiveras digitalt. Och det innebär att vi kommer att behöva ha ett helt digitalt flöde igenom egentligen om vi ska uppfylla lagstiftningen. Så vi måste ha bra struktur, vi måste ha bra sökparametrar för att få alltihop där att fungera i en framtid. När vi pratar informationssäkerhet då. Organisation egentligen. Det är organisatoriska och tekniska säkerhetsfrågor. Det handlar om informationsförvaltning, informationshantering, hur vi hanterar personuppgifter. Det är ju ännu viktigare nu när vi pratar GDPR, alltså nya dataskyddsförordningen som kommer 25 maj. Och då ska vi egentligen redan ha allting klart, men det kommer vi i praktiken inte att ha. Det handlar om dataskyddet, det handlar om systemsäkerhet. Och IT-säkerhet. Så det är många delar i informationssäkerhet. Så att det är inte bara det här att det är en liten bit, utan det är en hel stor struktur som måste finnas på plats för att få det här att funka.
Informationssäkerhet säger man då är förmågan hos organisationen att hantera information så att man uppfyller legala, etiska och verksamhetsmässiga intentioner. Man ska alltså kunna uppfylla lagkrav. Man ska kunna uppfylla att sagt, rätt person kommer åt att, att man har en information som är okej att ha i det. Och att verksamheten ska också uppfylla kraven och få det här att fungera i det hela. Så att man måste ju ha tankar och idéer om hur ska det här se ut. Hur tänker man? Ibland ser ni inte presentationen. Nu får du hjälpa till, Kai. Tech support. Det är nog någonting fel i vännet för att vi andra ser ju... Inte BOU. Ja. Okej. Okay. Ni måste nog prova på själva och byta layout till exempel om ni använder programklienten via de här tre prickarna högst upp till höger. Kan man prova. Funkar inte det så kan man prova att starta om programklienten. Börja om på nytt. Och inte glömma att stänga mikrofonen. Det är ingenting vi kan göra från vår sida utan det är någonting som är problem att se. Är det andra som inte ser? Jag tror att då hade man nog hört av sig. Ja, ni har ju de här papperskopiorna. Som Anke kan säga. Mm. Ja, du har ingen nummer på sidorna. Nej, jag har inte nummer på sidorna. Tyvärr. Men det gäller i alla fall att hålla ordning på det hela nu då. Och få en... Alltså, har vi koll på det här så blir det ju en verksamhetsförbättring. Och det är också frågan om, har vi det här helhetsgreppet? Har vi koll på vad det är för informationsflöden och hur vi hanterar informationen egentligen? Har vi inte det så är det ju helt klart möjligheter att få till en verksamhetsförbättring i det hela. Så att de här sakerna är grunden, det är A och O för att få det hela att funka. Jag saknar ett ord. Ja. Systematisk. Systematisk, men vi kommer... Okej. Vi kommer till det. Vi kan lägga in den. Jo, men det är sant för att det måste ju, det är inte bara att spara ner det. Vi måste ha en systematik för var vi sparar och hur vi sparar och vad vi sparar. Självklart. Varför ska man jobba med det här överhuvudtaget då? Om man inte har koll på det här, om man inte vet vilken information man har, om man inte klassificerar den, och då är det utifrån dels er verksamheterna. Hur ni ser på er information. Men också hur lagstiftningen säger om informationen. Hur känslig är den? Omfattas den av sekretesslagstiftning till exempel? Om vi inte har koll på det, hur ska vi då veta vilka skyddsåtgärder vi ska lägga på den här informationen? Är det någonting som är helt okej att det är öppet och att vem som helst kan komma åt? Eller är det väldigt, väldigt känslig information som berör mig själv eller rikets säkerhet eller något sånt? Vi måste ju veta det. Så därför måste vi ha koll på vad, dels vad säger verksamheten, dels vad säger lagstiftningen. Har vi koll och vi jobbar med informationssäkerhet, och nu tänker jag då hela alltihop det här med IT-säkerhet och system och allting sånt. Då slipper vi det med avbrott i verksamheten. Alltså vi har koll på att det ska flyta på. Och vi vet också vad vi ska göra när det kör ihop sig. För att det gör det med jämna mellanrum. Alltså det är bara så. Men ju kortare avbrott vi kan få. Och därför så kommer vi att nå informationen när vi behöver den. Det är ju det handlar om. Så det är ju inte bara att vi ska veta vad informationen är. Vi måste också veta... hur den förvaras, i vilka system är mest verksamhetskritiska om det nu går ner. Vilka måste vi ha upp snabbast? Och hur säkerställer vi att när vi plockar upp det igen att det är lika säkert som när det gick ner? Eller att det inte händer någonting under tiden medan det är nere? Jobbar vi med det här också så kommer vi ha korrekt information. Den kommer bara vara tillgänglig för de som verkligen ska komma åt den. Och vi kommer också ha loggning på vem har kommit åt vilken information när. Är det rätt personer? Är det fel som har varit inne?
loggning till exempel när det var mordet på Anna Lind, så var det ju sådana som inte hade med den här, ja, egentligen med, som inte hade, var behandlande personal som var inne och tittade i journaler och sånt. Och det är ju absolut inte okej. Men det kunde man ju då se via loggningen vilka som hade varit inne och som hade tagit del av information de egentligen inte hade rätt att se. Så att det här är jätteviktigt också. Att det går att logga upp vilka som har kommit åt informationen. Och om det är förändringar gjorda i informationen också. Här är ju då lite lagstiftning som kommer. Och stora blobben i mitten är den nya dataskyddsförordningen. Den som har förkortats GDPR idag. Och det är ju ett EU-direktiv. Så att det är nya personuppgiftslagen kan vi säga. Fast den är ännu striktare. Och nu finns det ju faktiskt, det kan kosta pengar om vi inte sköter oss i det här fallet. Det kan kosta rätt mycket pengar. Så att här finns det lite att slåss med om vi säger så. Så dataskyddsförordningen. Vi har offentlighet och sekretesslagen. Och den ses ju över också löpande. Persondatalagen, PDL. Också sånt som det pågår saker med. Så har vi ju LSS och SOL förstås. Och sen säkerhetslagen. Och det här reglerar ju hela tiden. De hänger ju ihop och de är kopplade till varandra. Och ibland krockar de. Lite grann. Så att det gäller att ha koll på vem som då står över den andra. Vem som har mest tyngd av lagstiftningarna. Och som sagt, jag är inte jurist, så att är det så att man är tveksam så tycker jag självklart att man ska prata med sin juridiska personal om det känns osäkert med hur man ska ställa de här lagstiftningarna emot vartannat. Det gör jag när jag är osäker. Jag kan inte allt, ens jag. Så att det är en hel del lagstiftning inom området som vi behöver förhålla oss till. Sen finns det ju mycket andra speciallagstiftningar också, självklart. Som vi också behöver ha koll på. Men det här är de stora. När vi pratar om informationsklassning så pratar vi inte om IT. Eller hur, Kai? Det här är inte en IT-fråga. Det är inte heller en arkivfråga. Det är en verksamhetsfråga därför att det är bara verksamheterna som vet vilken information de hanterar, skapar, vad som kommer in och hur de ska hantera den över tid. Vilka behov man har. Man brukar säga att informationssäkerheten kan man dela upp i några olika delar. Man kan titta på den administrativa säkerheten och man kan titta på den tekniska säkerheten. När det gäller teknisk säkerhet så tittar man i första hand på fysisk säkerhet. Det vill säga skalet runt omkring. Om man tittar på IT-säkerheten, det vill säga själva IT-informationsklustret i. Och det är datasäkerhet och kommunikationssäkerhet. Hur säkert, hur skyddar vi datan och hur skyddar vi kommunikationen emellan olika system eller emellan olika användare. Så att det inte hamnar fel eller någon annan kommer åt det. Jag vet inte, har du något mer att tillägga i det, Kai? Du som är kanske mer inblandad i den biten. Nej, inte just nu. Inte just nu. Informationsklassning i stort. Nu kommer vi till systematiken. Det är en systematisk kategorisering av information som ska baseras på värdet för er i verksamheterna. Och värdet kan ju antingen då vara värdet som ni ser när ni arbetar med det. Eller värdet för enskild. Eller alltså, mellan er och era kunder. Eller hur man nu ska beskriva det. De som, eller er och allmänhet. Det kan också vara värdet utifrån lagstiftning. Så att det finns olika sätt med det här. Men det viktiga är vad blir konsekvenserna om den här informationen hamnar fel. Om den hamnar i orätta händer. Om den är felaktig, om ni inte kan komma åt den eller om ni inte kan hitta den
spåra eller inte se vilka som har varit inne och gjort förändringar i den. Så det är själva grunden. Det är konsekvensanalys egentligen av informationshanteringen och vilka delar som, vad som kan påverka informationens tillförlitlighet och korrekthet, tillgänglighet, spårbarhet. Konsekvensbedömning, och det är då informationstyp det handlar om. Typen av information, inte mediet där det ligger eller vad det ligger i för system eller objektet ute. Det, alltså, det har inte att göra med en fastighet eller någonting annat på det sättet, utan typen av information som ni hanterar. Hur viktig är den här? Hur ska den vara hos er? Så det är inte det här att ni tittar på om det ligger på en CD-skiva eller om det ligger på en server eller så. Utan det här är informationen i sig. Så det är alltså inte samma som systemklassning. Det är en helt annan sak att klassa IT-system. Det här är själva innehållet. Men man kan självklart, de här kan ju hänga ihop. Va? Systemklassningen, det kan ju säga lite grann om hur känsligt det är själva systemet. Hur snabbt måste det upp och alltihop det här. Men det är en del av det, men sen är det ju också informationen som är i systemet. De här kan ju användas emot varandra för att hitta en bra lösning. För systemklassningen ska ju också hänga ihop med hur känslig informationen är i systemen och tvärtom. Vikten av det här, varför tycker vi att det här är viktigt? Ja, vi har ju lagkrav på oss. Från, som ni såg, blobbarna förut. Alla de olika lagkraven. Plus de som inte var med. Så att det här är ju inte någonting som man gör bara för att man tycker att det är jätteroligt. Utan det är ju någonting som faktiskt är tvång. Vi ska också hålla en viss kvalitet på vår information och på vår verksamhet. Det är också något som ligger på oss. Både från politiskt håll, från allmänhetens håll och ifrån oss själva också. Att vi vill inte släppa ifrån oss precis vad som helst. Ni har era behov ifrån verksamheten. Ni måste kunna komma åt informationen. Rätt person kommer åt den. Ni måste komma åt den vid rätt tillfälle. Det får inte vara så att den bara är ut och seglar någonstans. Det handlar också om det här att kunna undvika negativa händelser. Det ska inte vara så att det kommer ut information till fel person. Det ska inte vara så att systemet går ner. Men i det här fallet så är det ju mycket då att inte känslig information ska komma i fel händer. Det är jättemycket. Och alltihop det handlar ju om att bevara tilliten. Allmänheten ska kunna lita på att vi hanterar det här på ett bra sätt. För att vi har betalt för det helt enkelt. Vi ska sköta det här. Det är därför vi finns. Vi ska skydda den information som berör dem. Just det, den var lite tjollig där. För att kunna hantera information så måste vi kunna kravställa och upprätthålla säkerhet i IT-system. Vi ska kunna göra riskbedömningar. Och jag kommer att tjata hela tiden om informationens värde, men det är faktiskt det att informationen, som jag har sagt förut, det är vår viktigaste resurs. Det är det vi lever på. I våra verksamheter. Myndigheter utan information fungerar inte. Så vi behöver informationssäkerhetsklassen där alltihop det här och få det att fungera. Kravställning är ju jätteviktigt. Och jag kommer att komma tillbaka till det vid flera tillfällen under utbildningen också. MSB. De säger att en myndighet ska klassificera sin information. Det är Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. De säger också att det är ägaren av informationen som är ansvarig för att den informationssäkerhetsklassas. Så att det är, som jag går tillbaka igen, det är inte IT, det är inte arkivet, det är ägaren av informationen. Vi måste självklart ha koll när det blir överlämnat till arkivmyndighet. Då ska ju vi säkerhetsklassa, men vi bygger ju på den klassning som ni har gjort ute i er verksamhet.
vi förvaltar ju bara er klassificering vidare egentligen. Och IT har ju som arbete att drifta och hålla systemen uppe så att de fungerar. Och de ska ju självklart klassificera den information som de producerar inom IT-funktionen. Men inte det som de hanterar, det vill säga er information som ni har skapat i systemen. Så att det är väldigt mycket ansvar som ligger på er ute i verksamheterna egentligen. Och det är ett stort jobb. Det gör sig inte självt det här på något sätt. Ägare är verksamhetsansvarig. Det är den verksamheten som har skapat informationen, som har fattat beslut om den eller tagit över ansvar för den. Så att det är ju myndighet, det vill säga då styrelse, bolagsstyrelse eller nämnd brukar man ju säga då. Och det innebär ju att det är alltså politiken som äger informationen. Det är inte vi som jobbar i verksamheten som handläggare eller registratorer eller så som äger informationen. Utan det är alltid myndighet. Det är alltså en politisk församling som äger informationen. Men det här ägarskapet kan ju också då förändras över tid. Myndigheten, styrelsen äger det först. Det går vidare till en arkivmyndighet. Och då förändras ju ägarskapet. Det kan också vara så att en myndighet äger informationen under en viss period. Man omorganiserar och informationen förs med till en annan myndighet. Eller kanske till och med att man för över informationen till privaträttsligt objekt. Som man säger, alltså till en enskild vårdgivare eller någonting sånt. Att de lånar den under en period under utifrån då särskilda avtal. Och då är det ju de som ska hantera och sköta informationen. Personligen anser jag att ägandet fortfarande tillhör myndigheten om man har lånat ut det. Och ska man vara ansvarig för det. Det finns lite parallella synsätt i det här. Det finns information som är viktig för verksamheten. Och det är den som vi ska skydda. Så hur viktig är den? Information är viktig för verksamheten. Det vi ska fundera på, finns det något som kan hota den här informationen på något sätt? Tittar vi på pappersarkiv så kan det ju vara att det är taskiga lokaler. Det är fritt spring i arkivet. Det kan vara lite vad som helst. Och då handlar det om att skydda den. Det handlar hela tiden om att skydda informationen. Men man kan också se det så här. Vad har vi för mål som är viktiga för verksamheten? Finns det något som kan hindra att vi får den här måluppfyllnaden egentligen? Och hur undviker vi de hindren och hur når vi målen? Och det är egentligen, är målet att vi ska skydda informationen, så måste vi titta på om det finns någonting som kan hota den. Och det gäller ju den information som är viktig för verksamheten. Så de här hänger ju ihop. Det är egentligen så att om vi sätter upp målen att vi ska ha en god informationshantering, så har vi ett antal steg vi måste igenom innan vi är där. Så informationssäkerhet handlar om kvalitet. Egentligen. Kan vi erbjuda en bra kvalitet till våra medborgare så är det ju det vi ska sträva efter. Hur ser det här ut då? Ja, det finns ju ett antal olika processer som man kan jobba med informationssäkerhet i. Det kan vara IT-förvaltningen. Det handlar ju om att säkra upp informationen som sagt. Hur ska vi förvalta hela det här för att det ska vara så säkert som möjligt? När vi jobbar i projekt så kan det se lite olika ut. Det kan vara så att man inte riktigt har koll på det här. Man måste också veta vad det är för information som man ska hantera i projekt. Det kan ligga lite grann utanför så där, utanför det vanliga kommunala löpande arbetet. Det är ett litet sidspår på något sätt.
Ni måste jobba med det här med intern styrning. För den interna styrningen, styrningen av informationen, det vill säga er informationsplan, er dokumenthanteringsplan. Men även styrningen av vem som kommer åt information, var, när och hur. Och sen är det jätteviktigt vid upphandling. Att vi har koll på hur känslig informationen är när det är dags att upphandla system. Så att vi kan ställa rätt krav och sätta rätt behörighetsnivåer. Och kravställa så att systemen uppfyller de behov som vi har i verksamheten. För att kunna hantera det här så har vi ett ramverk. Allra längst upp har vi policies. De beslutas politiskt och reglerar ju lite mer övergripande. Det här är det vi ska ta tag i. Det här är de viktigaste delarna. En policy är oftast rätt så allmänt hållen. Den går inte ner i detaljer. Det är ungefär som ett måldokument. Sen har vi riktlinjer som är mer tydligt. Åt det här hållet ska vi gå. Det här är det som gäller. Lite längre ner. Sen är det ju anvisningar. Hur gör vi? Hur ska vi göra då? Och vad ska vi inte göra? Hur ska vi sätta upp de här reglerna för vem som ska göra vad? Hur ska det här gå till? Och sen har vi de här vanliga rutinerna och checklistorna som är liksom nere på golvnivå, kan vi säga. Som rent praktiskt handhavande av saker och ting för att uppfylla anvisningarna, reglerna, riktlinjerna och policyn. Så det blir ju mer och mer information ju längre ner man kommer. Fler och fler dokument som finns med i det här. För att säkerställa att vi uppfyller alltihop. Har ni somnat än? Så. Normalt sett när ni jobbar i en förvaltning så finns det några speciella tillfällen eller några sådana här boxar kan vi säga, där ni måste tänka lite grann på. Det är dels när ni jobbar med leverantörerna. När vi har kontakt med leverantörer så är det jättebra att kunna följa upp. Är det så att vi uppfyller det här? Vad behöver vi förändra och vad behöver vi utveckla för att få saker och ting att fungera? Alltså hur, och även då kravställningen där. Sen har vi systemförvaltning som också egentligen ligger både i en kombination IT och verksamhet. Men det gäller ju det här med klassningen av informationen. Det gäller också att göra de här riskanalyserna. Om det går åt skogen, vad gör vi då? Det handlar om att se till att man har ekonomiska förutsättningar för att göra det här. Alltså budgetarbetet som ligger på det här. Och vi måste också, det är inte bara att vi gör det en gång. Vi måste följa upp och se, fungerar det? Har vi några brister i vår förvaltning? Är det någonting som vi behöver ta tag i ännu mer? Och riskanalysen är ju en sak. Att där tittar man på att ja, men det här är möjliga risker. Uppföljningen är, oj då, det blev så här. Det här måste vi ta tag i. Och från ett annat håll. Eller vara ännu noggrannare med att folk följer rutiner och riktlinjer och så. Och mot enskilda medarbetare så är det ju utbildning om vad ska vi göra egentligen? Så att man verkligen förankrar och får en medvetenhet om rutiner och arbetssätt. Så att man inte behöver känna sig osäker som medarbetare om hur det här ska gå till. Så det här är ju, det är mycket, det är många delar i det och det är många som måste blandas in. Och vi kan väl se att vad det gäller leverantörerna och systemförvaltningen så är det väl kanske mer en ledningsfråga. Mer än ja, även att medarbetarna får utbildning och allting sånt här är ju en ledningsfråga också. Men det ligger mer på oss som medarbetare att faktiskt ta till oss utbildning och bli mer vetna om det här och framförallt använda oss av den information vi har fått. Börja tänka nytt. Redovisa tillbaka brister så att problem som uppstår kommer tillbaka till ledningen och man kan få upp det här till ytan och man kan förändra arbetssätt.
Men det här är ju en snurra hela tiden. Då får det att fungera på ett bra sätt. Ja, sen finns det ju då lite olika sätt att klassificera information. Och det här är en del av det som ska finnas på plats. Man pratar om det här med informationsklassningen. Det finns klassar, det är ju SKLs förslag nu då. Det bygger ju på MSB:s riktlinjer. Det finns också något som heter ISI, man kan använda det också. Det viktiga är att man gör någon form av informationsklassning så att man vet hur känslig informationen är. Risk- och sårbarhetsanalyser, RSA, kan använda DISA också. Det är bara egentligen kontroll över om kriget kommer egentligen. Hur gör vi? Vad kan hända? Kan det bli översvämning? Finns sakerna på fel ställe? Står servrarna illa till? Står de inte i säkra serverrum? Vad det nu kan vara för någonting. Låser inte medarbetarna datorn? Är det öppet? Kommer var och en in? Så här. Och sen finns det då ledningssystem för informationssäkerhet också. Jag vet inte om det är några av er som har det, men man brukar kalla det för NIS. Det finns Q också. Men det är lite, det finns, men det är egentligen hur ska det här fungera i praktiken? Hur bygger vi upp informationssäkerheten utifrån ett ledningsperspektiv med uppföljningar och sådana saker? Det här är någonting som kommer att lyftas vid en kommunchefsträff nu 20 april kring erbjuda stöttning från Region Västerbotten och SKL-sida när det gäller informationssäkerhetsarbete. Härligt! Då hoppas jag att kommunerna nappar på det här och inser hur viktigt det är att jobba med det här. När sa du att det var? 20 april. 20 april, så det är en månad framåt ungefär då. Ja, och då är SKL med vid den här kommunchefsträffen och informera om hur de kan stötta oss i det här. Jättebra. För det, som sagt, det är komplext. Det kräver jättemycket. Och ju mer man kan samverka runt det, för att det skiljer ju egentligen inte så fruktansvärt mycket mellan kommunerna. Mycket av grundarbetet går att göra tillsammans. Sen är det ju de här ner och grotta i specifika system eller i specifika informationstyper. Då börjar det på att vara lite annorlunda. Men i det stora hela så är det väldigt mycket som går att göra tillsammans. Och det viktiga är ju att man förankrar det här också. Så att man förstår att man får ägna lite tid till det här också. Avsätta resurser för det här arbetet. Vi kommer att komma in jättemycket på sånt de sista två momenten också. Ja, vad behöver att göras nu? Ja. För det är en hel del. Det är rätt mycket som ska fixas. Men vad är det då vi ska klassa egentligen i det hela? Jo, informationstyper. Alltså typerna av information som vi har. Bygglov. I skolsystemen så är det ju mycket det här med betyg och vi kan ha elevhälsa, vi kan ha allt möjligt. Så vi måste titta på vad är det för typ av information. Definierbar informationskategori som används av organisationen, så har man beskrivit det här. Så det är ju det ni jobbar med och det har ni ju koll på förhoppningsvis. Vad det är för information som ni hanterar redan idag. Även om ni inte har aktuella dokumenthanteringsplaner eller alla andra sådana här saker på plats, så vet ni ju vad ni gör och ni vet ju vad ni har för information som hanteras i dagliga verksamhet. Är det någon fråga? Kan finnas på en eller flera media. Kan du göra? Delar av det kan vara på papper. Det kan vara dokument. Det kan vara elektroniskt. Det kan vara e-post. Det kan vara lagrat på någon server. Det kan vara konversation i en smartphone. Det kan vara lite precis vad som helst. Och det är
vi har så väldigt många olika informationstyper. Vi skapar enormt mycket information inom våra olika verksamheter. Eller skapar och hanterar enormt mycket information. Och vi måste också då, om den ligger på flera olika media, så måste vi också titta på säkerheten på alla olika ställen där informationen finns. Så har vi det både papper och digitalt, så måste vi titta på var ligger det någonstans, den digitala informationen. Var ligger pappersinformationen någonstans? Och det kanske ligger på många olika ställen, och då kanske vi behöver snäva in att det inte är så spritt. Utan vi bestämmer oss för informationen ska hanteras på ett sätt, på ett media, i ett system eller på papper. Så det ska skyddas på korrekt nivå, oavsett vilket media det ligger på. Och korrekt nivå är ju att viss information är helt okej, den är öppen, den är inte känslig alls. Medan annan information är superviktig att ha total koll på. Så att, och då gäller det ju att veta att har vi nu klassat den informationen så här hårt i vårt digitala system, så måste den ju också vara lika hårt klassad och uppsäkrad om vi skriver ut den på papper och lagrar den där. Så det är ingen skillnad. Och då kommer vi till vem ska göra det här nu då? Och det är ju ett dilemma. Så det är verksamheten som ska informationsklassa sin information. Varje verksamhet har hand om det som de skapar. Jag tycker man ska ha någon informationssäkerhetssamordnare. Jag vet inte hur man diskuterar där. Så långt kanske man inte har kommit riktigt än. Det kanske löser sig efter den 20 april. Några av er är säkert redan på plats. Men det är jättebra att ha en informationssäkerhetssamordnare i verksamheten, i organisationen. Och dens uppgift är att ställa krav på de som hanterar informationen. De ska titta på fysisk säkerhet, IT-säkerhet, organisatorisk säkerhet. Alltså, hur hanterar medarbetarna informationen? För vi kan ju ha hur bra fysisk säkerhet och IT-säkerhet som helst. Om inte vi som medarbetare gör det vi ska i den här kedjan, så kommer det inte att fungera i alla fall. Det här är en jätteviktig kedja som hänger ihop, där alla länkar är precis lika viktiga för att få det hela att fungera på slutet. Verksamheten ska klassa informationen, som vi sa. Inte de resurser som krävs för att hantera informationen. Så det är inte det här med, i det här fallet nu, så är det ju inte IT-systemen eller er som personal eller vad det nu kan vara då. Utan det är bara den information som ni hanterar, producerar. Hur går det nu till då att göra det här egentligen? Rent praktiskt? Ja, det är egentligen inte speciellt svårt. Nej, men det är det faktiskt inte. Det är inte svårt, men det kräver tid. Så är det. Viktiga informationstyper som ni har, de ska identifieras och de ska definieras. Ni ska hitta vad är det för viktig information ni har, och vad ska den heta, och varför finns den? Vad använder vi den till? Och det är också sånt här som hänger ihop med GDPR nu, att information, vi måste veta vilken information vi har, vi måste veta vilka personuppgifter vi hanterar, och det är väldigt mycket personuppgifter. Vi måste veta vilka system vi hanterar personuppgifterna, och vi måste också veta varför vi hanterar de här personuppgifterna. Vi kan inte bara ha uppgifter därför att vi tycker att det är bra att ha. Eller de har blivit liggande kvar i systemet eller någonting sånt längre. Utan nu måste vi verkligen ha koll på varför vi hanterar informationen. Var den finns och hur länge den ska finnas där också. Hur länge vi får ha den kvar helt enkelt. Så vi ska titta. Vad har vi för information? Och vad är det för någonting vi har? Vem äger informationen?
Det är viktigt också. För att det är ju den som är ytterst ansvarig. Och då är det ju politiken, som vi sa, vilken nämnd som egentligen är ansvarig för den här informationen. Så att informationsägare, politisk organisation, någonstans hör den hemma. Man ska också bedöma konsekvenserna om vi inte kommer åt den här informationen. Vad innebär det i det här fallet? Vad händer om den här kommer i orätta händer? Kanske inte ett dugg, eller fruktansvärt otäckt om den skulle hamna fel. Om det inte är korrekt det vi har. Är det verkligen rätt skrivet? Är det rätt infört? Är det ändrat? Om det nu är ändrat, så hur ska vi veta det? Alltså spårbarheten. Är det rätt version? Är också en sån här korrekt grej. Är det någon som har ändrat efteråt? Ja, då måste vi kunna spåra det. Så det här kräver lite jobb. Så ska ni koppla informationsklassen till konsekvenserna. När informationen, vad innebär det här? Hur känsligt är det? Och det är ju då skyddsnivån. Det finns olika sätt att göra det här. Det finns röd och gul och orange och grön och sånt här. Man kan sätta färger, man kan sätta siffror. Men det är lite olika man har valt att göra. Men alltihop det här är, ger skyddsnivå. Det bestämmer. Om vi nu kör 1-4, vilket klassa är idag, så är det ju ettan är lägsta nivå och fyran är högsta nivå. Och den ska ju också, den klassen man kommer fram till måste ju redovisas och kunna förmedlas tillbaka till den som äger informationen. Så vi ska titta lite grann på hur det här kan gå till sen. Och hur man kan redovisa. Hur gör man då den här bedömningen? Och då tittar man på det här med hur stor skada om informationen inte finns tillgänglig i framtiden till exempel. Ja, det kanske är någonting som bara är aktuellt i 10 minuter. Ja, då gör du ingenting om det inte finns tillgängligt i framtiden. Men det kanske är ett avtal på ett fastighetsköp. Ja, då är det ju bra om vi kanske har den informationen tillgänglig. Åtminstone under den tid vi äger fastigheten. Vad händer om vi inte kommer åt våra IT-system just precis nu? Är informationen så viktig att den måste finnas uppe och rulla mer eller mindre omgående om någonting skulle hända? Eller är det så att vi faktiskt kan klara oss kanske 2 eller 3 dagar utan att komma åt det här? Det är skillnaden kanske mellan ett journalsystem och ja, något litet system för debitering som vi använder en gång i månaden. Alltså det finns så olika delar i det här. Så att det är också en sån. Det är konsekvenserna. Om man sprider hemlig information, om det kommer ut var, alltså det här med våra vattenverk eller reningsverk, eller hur går nätet för bredband. Alltså var finns allting sånt här? Om den blir ändrad, om någon har varit inne och förändrat informationen, vad kommer det att innebära i sådana fall? Ju allvarliga konsekvenserna är, desto högre klass får det, alltså från 1-4 i det här fallet. När vi har klassat det här då, centralt, lokalt, då vet man hur viktig informationen är för myndigheten och för verksamheterna. Alltså politiken som sagt, myndigheten och verksamheten, de som jobbar. Hur känslig, hur viktig är den här informationen? Hur ska vi ta hand om den? Det man tittar på de här klasserna, det är ju då, det kan vara förödande eller mycket allvarlig skada om det händer någonting med det här. Och, det kan, och då är det ju inte bara att det kan vara förödande utifrån att det kommer till exempel till Ryssland eller vad som, eller någon annan som inte ska ha det här, utan det är ju mycket
tillitskapital, alltså förtroendekapital man förlorar på att saker och ting hamnar i fel händer eller man inte är säker. Titta bara på Transportstyrelsen, hur mycket det fortfarande håller på att härja som det är idag. Prata om att tappa förtroende. Eller att det kommer ut, elevhälsovårdsjournaler kommer ut, socialakter kommer ut, journaler ifrån sjukvården kommer ut och hanteras inte på rätt sätt. Det här är ju otroligt allvarlig förtroendeskada, förutom för den enskilde som drabbas av det här. Det kan vara allvarlig skada. Alltså förödande, mycket allvarlig skada, det brukar vara rikets säkerhet. Allvarlig skada, där hamnar vi mer kanske, tycker man då, på person, ekonomiska grejer och så. Men det är ju lite olika hur man vill bedöma det här. Och det finns mallar att utgå ifrån. Lindrig eller besvärande skada, alltså det är inte så jättefarligt. Det är inte bra om det kommer ut det här, men det går att överleva helt enkelt. Det går att ta det. Eller så är det så att det är inga problem alls, eller det är försumbart. Det är där det här med öppen data hamnar till exempel. Det är saker som vi kan lägga ut hur som helst, det påverkar ingenting. Så det här är de vi måste utgå ifrån och ta ställning till konsekvenserna och vad det innebär om informationen då hamnar fel till exempel. Klassa pratar jag om. Det är ett verktyg för informationsklassning. Ett utav många. SKL har Klassa. Så det finns väldigt, väldigt mycket information på SKLs hemsida om det här. Och ni kommer säkert att få mer information om ni går på den här informationsdagen 20 april också. Jag hoppas det i alla fall. Mycket, mycket bra verktyg att jobba utifrån. Där det finns väldigt mycket mallar, väldigt mycket stöd för att kunna göra det här arbetet. Det handlar egentligen om informationssäkerhetsklassningen vi har sagt, där det med riktighet, konfidentialitet, tillgänglighet, spårbarhet. Det är en del i det. Det är också det här att ta fram en handlingsplan som då är mot verksamheten. Hur ska vi göra det här i vår verksamhet? Och även mot IT. Hur ska IT-funktionen kunna hjälpa till och stötta och hantera informationsklassningen utifrån sitt perspektiv? Och sen är det upphandlingskraven som då kan ge underlag för upphandling av framtida system. Så att man uppfyller de krav som ställs i klassningen när man upphandlar ett framtida system. Det här är en jättebra grund att utgå ifrån om man börjar jobba med det här. När vi pratar om de här olika delarna då, så är det ju informationen i mitten, det är ju det som är det viktigaste. Tillgängligheten är ju, hur länge kan vi vara utan den här informationen som sagt? Hur viktig är den för oss? Riktighet. Hur viktigt är det att det här är rätt? Ett betyg till exempel är ju rätt viktigt. Att det är rätt betyg som eleven får. I och med att det är otroligt, alltså det ligger till grund både för att söka arbete och för att söka annan utbildning och allt möjligt sånt här. Så det är viktigt att det är rätt. Det är viktigt också att det står rätt till exempel i läkemedelslistor, så att vi ger patienter ett läkemedel. Så att det är massor med såna här saker som är otroligt viktiga. Men vi har andra saker som egentligen kanske inte är lika akut viktigt. Bokning av en mötestid. Skulle det skilja lite grann så, ja. Alltså det är ju inte bra, men det är inte fullt lika akut. Konfidentialitet. Hur hemlig är den här informationen? Hur känslig är den egentligen? Vem, och framförallt vem är den känslig också? Är den en känslig att den kommer ut, eller vem kan få ta del av den här informationen sen? Och spårbarheten då. Är det någon som har varit inne och ändrat i det? Vilka ändringar är gjorda i sådana fall? Så egentligen versionshantering
Så de tittar man på. Och då tittar man ju på de här skyddsnivåerna då. Konfidentialitet säger man då att det är bara behöriga individer, enheter, processer som kan komma åt den här informationen. Det är helt enkelt att styra upp behörighetsnivåerna i våra IT-system eller på annat sätt. Alltså rent fysiskt också kan det ju vara det. Vem ska kunna komma åt det här? Riktigheten. Den ska vara giltig. Alltså det ska vara till exempel det slutgiltiga justerade protokollet. Det ska vara det som vi säger är en fastställd handling. Den behöver inte vara underskriven. Men vi ska ha sagt att när vi i vårt verksamhetssystem trycker på upprättad så är det här en fastställd handling och då ska den inte kunna förändras. Det är riktigheten. Den ska vara fullständig. Inte arbetsmaterial alltså. Och man ska inte kunna ändra i det här när det väl är fastställt. Antingen då att man råkar trycka fel. Eller att systemet går ner och går upp igen. Eller någonting sånt. Så ska det inte kunna förändras någonting i informationen. Sen har vi tillgängligheten. Den ska vara tillgänglig i användbart format när den behövs. Den ska alltså inte bara vara att du kan öppna upp den, men det ser ut som bomben har slagit ner i dokumentet. Alltså ingenting stämmer, utan det ska vara ett användbart format. Och det är ju också användbart format för er i verksamheten, men också ett användbart format under den tid som den är aktuell. Det vill säga, ska det här bevarande information så måste ni ha ett format som uppfyller arkivkrav för långsiktigt bevarande. Antingen att det är att man skriver ut det på papper så man kan bläddra och läsa i pappersform, eller att det har ett arkivformat i digital form som gör att det är läsbart och hanterbart och sökbart i framtiden också. Och sen spårbarheten som sa då, att förändringar kan spåras och återskapas, att man kan se om det är ändringar i det. Det vill säga versionshanteringen. Kunna jämföra dokument och se hur är det här egentligen. Och det är lättare att göra den här kontrollen i digitala system än vad det är att sitta och jämföra två papper och se att de stämmer överens. Men ibland får man göra det också. När man får in en handling som man inte riktigt vet om det är ett original, en kopia eller ett arbetsmaterial. Och det hänger då på informationens värde och klassning, så ger det olika säkerhetsåtgärder. Känslig information kräver ju mycket hårdare säkerhetsåtgärder än information som inte alls är lika känslig. Och det kan ju vara så att man får höga nivåer i vissa av de här. Konfidentialiteten kan vara hög, men spårbarheten är inte så viktig, eller tvärtom. Det kan vara, och det är därför man måste gå in och titta på alla de här olika delarna. Så då kommer vi till vår lilla förvaltning igen, eller vår lilla kommun, där förvaltningen sitter. Vår organisation, där det sitter en förvaltning kan vi säga. Och där sitter det folk och jobbar. Och registrerar och handlägger och gör massor med bra jobb. Och jag gick ju igenom lite grann förra gången om det här med de delarna som behöver finnas på plats. Men det här är ju också, det här är informationssäkerhetsklassning och informationsredovisning. Så de här sakerna är viktiga att de finns. Så för verksamheten så behöver ni ha den här verksambeskrivning som vi pratade om förra gången. Ni behöver kanske ha verksam diarium eller någon form av diarieplan. Alltså ni behöver ha en arkivbeskrivning, beskrivning av myndighetens allmänna handlingar. Ni kan registrera utifrån en diarieplan. Det kan vara verksam diarium. Ni behöver att klassificera informationen. Vi kallar det för verksamklassa, men någon form av klassificering i alla fall. Och det handlar ju om när det är dags att arkivera hos er på myndighet.
Och då har vi det som kallas för verksam plan, som är dokumenthanteringsplanen. Alltihop det här är informationssäkerhetsdokumentation som är och styrdokument. Så de här är jätteviktiga att vi har dem på plats. Vill ni sedan beskriva hur ni arbetar, vilket kan vara bra om ni ska göra en upphandling till exempel, eller för att hitta informationen om ni inte vet riktigt vad den är, så är det bra att rita upp hur man arbetar och sen lägga till informationen på respektive process eller aktivitet, så att man vet var hör den här informationen hemma någonstans, så man har något att utgå ifrån. Har man redan de här sakerna med plan och allting sånt här, då är det mycket lättare att klassificera, för då vet man ju redan vilka informationsmängder man har. Leveranserna, det är också det här med övergången. Vi sa att ägandet av informationen kan skifta över tid. Antingen att det går över till en annan myndighet eller att det går över till arkivmyndighet. Och det här måste vara väldigt tydligt med ägandet av informationen. Och därför ska det finnas någon form av leveranskvitto eller reversal när informationen överlämnas till arkivmyndighet. Och det ska också finnas tydliga och klara beslut när informationen går från en myndighet till en annan. Alltså om man omorganiserar och överlåter information emellan myndigheter, så måste det tydligt framgå vilken information som har gått med över vid en omorganisation. Därför att då övergår ägandet och ansvaret till den nya myndigheten. När det kommer till slutarkivet sen, så har vi ju vår arkivförteckning. Den säger ju egentligen inte så jättemycket om hur känslig informationen är, kan vi säga. Men den hänger ju ihop med all den här andra dokumentationen som är gjord förut. Med planen, med klassificeringen, med diariet. Därför att vi som jobbar på arkivmyndighet, vi ska ju uppfylla precis samma säkerhetsnivåer som ni har satt på informationen ute i verksamhet. Det är precis samma grej som gäller för oss. Så vi behöver ju veta hur ni har klassat er information när den kommer till oss. Så att inte vi lämnar ut information som ni aldrig någonsin skulle ha lämnat ut. Så de här klassificeringarna är jätteviktiga för oss också. Alltihop där, det handlar ju om att kunna återsöka information också. Så det jag sa, det är ingen idé att ha arkiv och spara på information om vi ändå inte kan hitta i den. Och vi måste kunna expediera ut. Vi ska kunna överföra till andra myndigheter, som sagt. Vi ska kunna lämna ut allmänna handlingar och vi ska kunna publicera öppen data. Och alltihop det här hänger ju på hur vi gör det här, hänger ju på hur klassificeringen är gjord och vilka nivåer man har satt på det. Men det är kraven vi har på oss att kunna göra det här. Och det är hela kedjan där vi måste ha kontroll. Sen är det ju så att jag tror inte att alla politiker riktigt är medvetna om, alla nämndspolitiker är medvetna om sin roll och det enorma ansvar de har egentligen. Att de är ytterst ansvariga för informationen och informationshanteringen och att allt hanteras på rätt sätt och är klassificerat och så. Så att det kan krävas lite information även åt informationsägarna för att de ska förstå det här. Och förstå sin roll i det hela och sitt ansvar. Det kanske är lättare att frigöra resurser också då när de förstår att det är de som får det i knät om det inte fungerar. Sen tänkte jag att vi skulle titta på verksamklassa och lite grann hur vi hos oss jobbar med det här. Jag vet inte om jag berättade något kort om det förra gången. Gjorde jag det, Kai? Jag är inte helt hundra. Jag tror inte det. Nej, jag tror inte det. Det vi gör är att... Jo, den skulle vi ha, ja. Jo, där kom den. Vi klassificerar utifrån klassa, som ni säger. Så SKLs klassa.
Och vi bygger det här på verksam plan hos oss, alltså vår mall för informationsplan, dokumenthanteringsplan. Det vi tittar på är skapare. Vem har skapat informationen? Alltså var kommer den ifrån någonstans? Jag hoppas att ni alla kan se. Jag vet inte om det är, skicka om det är för litet annars. Vem har skapat informationen? Vem är källan till den här informationen? I det här fallet så handlar det om ett faderskap. Och den information som då uppstår i samband med att man ska erkänna ett faderskap helt enkelt. Så det är en rätt vanlig process. Är det? I det här fallet är det Skatteverket som har skapat informationen. Det här är informationstyp som jag har pratat om. Att vi ska ha reda på vad är det för sorts information. Här tittar man på vem som är mottagare i verksamheten. En handläggare. Var förvaras den? I det här fallet kan det vara i verksamhetssystem. Det kan vara ett molntjänst, en katalog någonstans. Eller ett närarkiv. Och så menar vi en digital katalog eller ett närarkiv. Och i det här fallet ligger det i ett närarkiv. Hur förvaras den? Det kan vara i systemet. I det här fallet är det pappersakt. Och sen tittar man då konfidentialitet, riktighet, tillgänglighet och spårbarhet. Och fråga? Nej? Eller? Jag tror nog att det var någon mic som kom igång. Det kom igång någon mic, ja. Det försvann. Ja. Och nu känner jag den här lindrig, kännbar, allvarlig och sen tyvärr så kan jag inte dra i den här nu, men det är skada för det. Alltså riktigt allvarlig skada här sen. Och då klassificeras det utifrån, vilken lättare att titta här. Här har man bedömt att vad det gäller spårbarhet så är det en tvåa, det är alltså kännbar skada. Om vi inte kan spåra att det här kommer från rätt håll. Men det är lindrigt om vi inte kommer åt den precis omgående. Det kan vänta en stund om så skulle vara. Det är ju väldigt, det är kännbart om det inte är riktigt. Det vi får från Skatteverket och det är ju också kännbart om det här kommer ut då. Fel. I det här fallet har man beslutat också att informationen ska bevaras. Och ni ser här att det kan ligga på många olika ställen. Här kan det vara e-post eller besök eller en e-tjänst. Det kan finnas i verksamhetssystem. Det kan ligga på många olika sätt. Och även här då en del i papper. En del i både papper och i verksamhetssystem. Och sen lite grann hur det ska hanteras. Så det här, det sätt som vi arbetar inom Sidaarkivera är att vi har workshoppar. Där vi samlar in eller samlar ihop sådana som arbetar med ett specifikt verksamhetsområde ifrån våra medlemskommuner. Vi erbjuder dem att de får vara med. Och så träffas man och så utgår man ifrån verksam plan och tittar på de informationstyper som finns. Och sen tillsammans så sätter man de här nivåerna. Så det blir någon form av minsta gemensam nämnare hos de som deltar. Vid de här tillfällena. Jag kan visa lite sen hur vilka olika vi har just nu. Som vi jobbar med. Men den finns där. Sen har vi resultatet av det här. När vi då för in det hos oss sen. I verksam plan. Så har ni samma här, det är ett faderskap. Ser ni ordentligt? Jag hoppas det. Samma rätt, en grej, det är familjerätten, det är ett faderskapsärende. Ni känner igen handlingarna, handlingstyperna. Informationstyp, vi kallar det för handlingstyp där, men det är informationstyp, det är samma sak. Här har vi sett att det ska bevaras. Här är enligt vilken, hur de, om det, att det omfattas av sekretess. Och i sådana fall enligt vilken paragraf. Och här är ju då
ni ser, det finns inte alla fälten med. Det finns inte alla fyra, konfidentialitet och riktighet och dem. Utan här är högsta klassningen ifrån, om det är tre ettor och en tvåa, så blir det ändå en tvåa hos oss när vi gör det här. Men är det så att man vill titta djupt på hur det är klassat per konfidentialitet, riktighet alltså. Hur vi har klassat enligt alla de här fyra, så finns det att tillgå också. Det är bara att begära ut hos oss. Det är allmänna handlingar, så att det är inte så. Så vill man, när ni arbetar med det, veta lite grann hur vi har tänkt. Och de områden som då är mer eller mindre färdiga hos oss är ju sociala sidan och omsorgssidan. De är klassade, plus några grejer till. Och det här är ju ett löpande arbete som pågår hos oss, så att vi är ju inte färdiga vi heller bara för att det blir den 25 maj. Utan vi har en plan för hur vi ska göra det här arbetet. Vilket data... Datainspektionen, vilket de tycker att det är okej. Okay. Bara du har en plan och har en tanke om vad du ska göra och verkligen visa på att du arbetar med det, så ligger du bra till. Så det här är egentligen det. Det vi kan göra också i den här sen, det är ju att lägga till om det är personnummer också. Alltså att man hanterar personuppgifter till exempel. Här ser ni personnummerordning. Och då är det troligtvis så att det finns personuppgifter i det här när vi hänvisar till personnummerordning. Men vi ska bara ta och klicka fram oss ett. Ja, den ska vi ha. Då plockar vi upp planen också. Så här börjar det på se ut sen när man börjar på få ordning på hela verksam plan. Nu är det här lite rödmarkerat för det här är undernivåer. Men i alla fall. Så då slår vi ihop alla saker som kommer fram ifrån workshopparna. Där man också då sätter sekretessnivåer och sånt i de fall det är sekretess. Där vi lägger in det här med informationssäkerhetsklassningen. Vi kan också fylla på. Var förvaras den? Vem är ansvarig? Är det original eller kopia? Hur är den sorterad? Så vidare. Och här kan man då också lägga in. Tyvärr har jag inte det i den här nu som jag visar. Men här kan man också då lägga in. Om det är personuppgifter. Så då har man också klart med vad det gäller GDPR, att man har kontroll på var det finns personuppgifter och också hur känsliga de är. Så det finns, gör man en riktigt bra dokumenthanteringsplan, informationsplan, då har man allting i ett dokument och då slipper man att springa och leta i olika dokument och hålla många olika dokument uppdaterade, utan det är bättre att lägga till kolumner i befintligt dokument och använda det som styr- och kontrollmöjlighet när man jobbar med det här sen. För att det finns ingenting som verksamheter tycker så illa om så när man kommer ut många gånger och ska göra ungefär samma sak. Utan det är bättre att försöka samordna det här arbetet så mycket det bara går. Och det här finns som sagt som mall och tillgår via oss som underlag. Och det är öppet, så att det är inte någonting som vi säger att nej, det här är sidarkiveras, utan verksam plan är helt okej för vem som helst att använda. Det enda är ju då att vi vill veta om ni använder er av den och förändringar som sker i den så att vi kan göra en så bra mall som möjligt. Därför att det är ju fortfarande bara en mall. Det är inte ett fastställt dokument, för det måste ju fastställas hos er i era nämnder. Jag tänker, får jag bara ställa en fråga? Jajamän. Du säger att det är bra att samla allting här och det håller jag ju med om. Finns det någon anledning att utifrån GDPR-hänseende att skäl till varför man har de här personuppgifterna som du ska ange i registerförteckningen här? Kan man få med det i det här på något sätt? Ja, eller är det visst. Givet? Det är bara att lägga till en kolumn. Till. Ja, det finns ingen tanke från er sida att göra jo. Det? Jo. Vi håller på med de nya som vi uppdaterar nu, så lägger vi till även de grejerna i. Ja,
Så den som är vår den som vi håller på att göra för sydarkivera internt nu. Den har vi tagit med de här grejerna med personuppgifter och varför vi hanterar det. Ja, jättebra. Så att det finns. Men vi har inte gått ut fullt ut med den än därför att vi vill testköra och känna lite grann på det först innan vi droppar den, om vi säger så. Men det finns en väldigt bra, med rubrikerna här, finns väldigt bra tankar och idéer runt den. Så att det är också bara att kontakta och så får man information om hur det ser ut med det och senaste nytt. Ja, tack. Så då har vi tittat på den. Det blir ju egentligen motsvarande. Här har vi en anmärkning om informationen i stort. Det är ju bara att man har en anmärkning om personuppgifterna och varför man hanterar dem. Ungefär på samma sätt. Så det är bara att lägga en kolumn där. I anslutning förhoppningsvis till där man talar om det är personuppgifter eller ej. Så ser den ut. Resultatet ut ur det här nu då. Om allt går som det ska. Ja. Varje typ av information har fått en informationssäkerhetsklassning. Och det är mycket, mycket, mycket information. Så det gör sig inte på en fredag eftermiddag om vi säger så. Utan det här kommer att kräva mer tid. Men just man åt så går det nog bra. Resultatet sen då, det blir ju det här dokumentet för hur ni får hantera informationen. Var den lagras. Man kan lägga till det här med kryptering. Långtidsförvaring som sagt. Ska den bevaras? Ja, då är det ju långtidsförvaring. Vem som får ta del av den. Där kan det ju vara lite svårare. För det måste man göra med menprövning varje gång när man gör ett utlämnande. Men vem som kan få ta del av den internt. Alltså behörighetsnivåerna i systemen. Det är ju självklart att man sätter här. Kraven på IT-systemen. Vad ska de uppfylla för någonting? Och det är mycket lättare att komma till en leverantör också. Och säga att vi har den här informationen. Det här är känslig information. Vi måste kunna hantera den på det här sättet hos oss. Kan ni erbjuda det här eller ej? Så informationsklasserna. Som man säger då, det är ju öppen, offentlig information. Inte känsligt alls. Eller så har man känslig information, PUL-klassad information. Sånt som är, och idag blir det väl GDPR-klassad då. Eller snart. Men än så länge är det PUL-klassad information. Det vill säga sånt som kan vara känsligt utifrån PUL. Och sen har vi mycket känslig information, konfidentiell. Den svaga sekretessen enligt OSL. Och sen har vi den som är hemlig. Som är den starka sekretessen enligt OSL. Rikets säkerhet och så vidare. Så att de hänger ju ihop de här sakerna. Så dels det vi tittade på förut. De andra fyra. Och utifrån det bedömer man också då. Om den är öppen. Om den är känslig. Om den är mycket känslig. Eller om den är hemlig. Och det bedömer tillgängligheten till informationen. Ibland bör man klassa om information. Det är inget ovanligt. Men det är viktigt att man klassar om den när det verkligen är så. Och det kan förändras över tid. Vi har sekretess som kan gälla kanske i. Säg att vi har personsekretess. Den kan gälla i 70 år. Men 70 år, efter 70 år sedan så är det öppen information, öppen för forskning. Och då kan vi ju inte ha 70 års gräns liggande kvar på den här informationen. Utan det är sekretess, 70 år, därefter är den öppen. Vi har sånt som gäller för upphandling. Då är det ju medan grejerna kommer in, underlagen kommer in, offerterna. Så omfattas det av sekretess. Sen är det sekretess fram tills dess att man har gjort har öppningen, anbudsöppningen och skriver protokollet och får det justerat.
Sen är det ju öppet igen. Så att det här, informationsklassningen kan ju ändras på kort eller lång tid. Så att som sagt, hög klass, konfidentialitet vid en tidpunkt. Ta socialtjänstens handlingar med 70 års sekretess som då sen kan vara öppen. Men det är inte säkert att vi publicerar den för det. Så det här då, underlätta omklassningen genom att lägga kommentarer om varför ni har klassat informationen på ett visst sätt. Varför tyckte vi att den här informationen är väldigt känslig eller lagstiftning eller egna bedömningar? För då kan man också förstå sen varför man har valt att göra på ett visst sätt. Det här är ju intressant att få in om vi kan lyckas med det. Få in informationssäkerhetsklassning som stående punkt i verksamhetsplanering. Där tror jag det kommer att ta ett litet tag innan vi är. Men jag tror att chansen är större nu. När vi har kommit så... När lagkraven ser annorlunda ut på som vad det har gjort förut. Vi ska ju ha haft informationen klassificerad även innan det här, så att det är ju inte något nytt. När det är dags att upphandla verksamhetssystem sen så är det lite saker att tänka på. Det är bra att veta vad man ska ha det till. Det är jättebra att veta vilken information som ska registreras i nya systemet eller om man ska föra över information från ett tidigare system. Och där är ju nytta med klassificeringsstrukturen. Och processkartläggning och sånt. Då har ni ju koll. Alltså, ni vet vad ni har för information. Ni vet hur den ska hanteras. Ni vet hur känslig den är. Och då kan ni också göra en bra kravställning. Så det är en bra kravspecifikation inför upphandling. Den är A och O. För det är mycket större chans att ni får det ni har efterfrågat. Om ni vet vad det är ni vill ha. Så är det. När ni sedan har fått systemet och det är på plats och ni börjar jobba i det och det börjar fyllas på information. Ni kanske har gjort en konvertering av gammal information över i det nya systemet. Ni börjar fylla på med ny information in i systemet. Och då gäller det också att se att uppfyller leverantören verkligen kraven vi ställde. Kraven kan ju vara inte bara utifrån informationssäkerhet utan också utifrån hur man ska kunna jobba i systemet. Det kan vara att ni har ställt kravet att det ska gå att göra en viss sak. Som ni enkelt gjorde med ett eller kanske två klick i det gamla systemet. Men som nu kräver fem klick eller sju klick för att kunna göra det här. Men det går att göra. Och då har ju leverantören uppfyllt kraven. Så det är också att ställa krav på hur lättarbetat ska systemet vara. För då blir det också säkrare. Ju enklare vi kan arbeta i det, desto säkrare är det att vi gör det vi ska i systemet när vi jobbar i det. Så det här är ett kontrollinstrument. Fick vi det vi ville ha? Har man levererat en produkt som man lovade faktiskt? Och har vi fått de funktioner som vi önskade? Eller egentligen som vi kravställde? Jag tycker att vi ska kravställa hårt. Jag tycker också att vi ska vara väldigt noga med att kontrollera det här. Och att vi inte ska betala för ett system. Alltså betala inte det sista förrän ni har fått det system som ni verkligen vill ha av leverantören. Håll inne pengarna. Och lägg de grejerna på slutet. Den utbetalningen, för den kan vara jättebra för att styra upp vilken hjälp man får. Verktyg och metoder för det här. Informationssäkerhetsklassificera. Jobba. Det är ju ett verktyg att göra det här. Så enas om vad det är som ni ska jobba med. Vilka informationsprocesser som ni ska jobba med. Alltså vad ni gör för något. Vilka verksamheter ska ni titta på. Och vem ska börja och alltihop det här. Titta också på vad är viktigast.
det kanske inte är det här som ligger långt här ute någonstans, utan det kanske är de här som omfattas av offentlighet och sekretesslag eller som är mängddata som vi hanterar mycket. Utan gå in på det, prioritera upp, ta de viktigaste områdena först. Det var ju så vi fick göra på Sydarkivera. Vi hade velat börja och klassificera och jobba med centralt diarium. Men det är inte särskilt mycket sekretess i det. Så när vi gick igenom det här med prioriteringar med våra politiker så sa de att nej, vi börjar med social och omsorg därför att där är det mest lagstyrt och egentligen mest komplext. Och mycket information som är känslig. Så vi har börjat med dem. Vi kommer nu att titta på skolsystem också. Börja påbörja det i höst. Så att det, men hos oss är det ju då politiken. I och med att de är informationsägare för det som kommer in. Och de också är informationsägare ute i våra medlemskommuner. Så är ju de som är med och prioriterar. Bestämmer vad det är som vi ska jobba med. Och vad vi som jobbar inom Sydarkivera ska prioritera först. Så att det är jätteviktigt. Prioritera upp vad ni ska köra. Då får ni bättre chans för att ni kan få de här säkerhetsåtgärderna i ordning. För är det många som jobbar med det eller det är viktiga grejer så är det lättare att sälja in konceptet. Är det sen några som kan det här som är uppe och jobbar så är det lättare att få in dem som kanske inte gör det så ofta. Eller andra typer av information. För då har man redan ett sätt att arbeta på som fungerar förhoppningsvis. Använd gärna Klassa. Den är som sagt en jättebra grund. Och gör risk- och sårbarhetsanalys. Och där är det ju då verksamheten som kan ta besluten om vad som är risker, vad som är känsligt. Alltså de sårbarheter ni hittar. Så att det är besluten som kan tas där. Diskutera. Därför att vi ser det här på olika sätt. Vi tänker olika utifrån vad vi jobbar med och hur vi jobbar och erfarenheter vi har med oss. Och dokumentera vad ni gör. Och gå tillbaka och ta om det igen om det är så. Ibland behöver man tröska igenom saker flera gånger för att få det här att fungera. Och bli riktigt bra. Låt gärna någon annan titta på det med fräscha ögon utifrån om det är förståeligt, den jag tagit fram. Så för att få till det här så krävs det ju att ledningen är med, att medarbetarna är med och att användarna ute också förstår det här. Så allihop de här hänger ihop. Så utbildning. Ni håller på med det nu. Det är jätteviktigt med utbildning. Det kommer att krävas säkert mycket mer. Här skrapar vi bara på ytan. Ni behöver ha riskanalys för er säkerhet. Hur ligger ni till i säkerhetsarbetet? Har ni ordning på det? Ni behöver ha bra riktlinjer för upphandling. Ni behöver ställa de här kraven på säkerhet så att de finns. Och kraven på säkerhet är ju mot medarbetarna också som sagt. Att man gör det man ska. Att man låser datorn. Att man fixar alla de här grejerna. Man ska göra årliga uppföljningar. Också kontrollinstrument. För att se att det här fungerar. Man behöver en strategisk styrning. Nu är vi tillbaka på strategin och arbeta strategiskt. Man behöver, det här är inte någonting man bara kan kasta sig över. Man måste faktiskt ha en rätt så bra plan för hur man ska jobba igenom det här. Över tid. Hur det ska styras upp. Ibland kan det behövas ledningssystem. Det är lite olika hur det ser ut. Men finns det bra ledningssystem så använd dem. Sen finns det lite standarder. MSB föreslår då att man ska använda ISO 27000. Om man ska göra ett LIS. Så att det finns en del hjälpmedel där. Är det någon idé att ta en paus igen? Det är det va? Eller ska vi köra?
Ja, vad säger ni? Ha en sträckare. Kör. Vi kör. Bra. Ja. Ingen som är jättetrött. Bra, då fortsätter vi. För nu är det dags att titta på hur ni sköter er hemma då. Informationssäkerhet i vardagen, hemma i er verksamhet. Lås alltid datorn när du lämnar arbetsplatsen. Jätteviktigt, annars är den öppen och vem som helst kan gå in och göra ändringar eller leta reda på grejer. Smart mobil via jobbet. Många som har. Ska se ut så här. Jag vet inte om ni kan se den. PIN-kod för att komma in och göra någonting med den. Ska vara låst. Gärna tvåfaktor. Både PIN-kod och fingeravtryck eller någonting sånt. De flesta mobiler har massor med såna här bra grejer nu. Tänk på hur du hanterar din gamla mobiltelefon när du får en ny. Fabriks. Alltså, gå in och fabriksinställning igen. Alltså, töm den. Lämna inte minneskort och sådana saker i. Förstör dem om det är så att det är grejer på. Det för över information som kan vara av vikt och ska in i ärenden eller sånt. Se till att det kommer dit det ska. Och rensa telefonen, städa ur den riktigt ordentligt så det inte ligger någonting i som kanske kan vara känsligt antingen personligen eller för verksamheten. Bärbar dator eller läsplatta. Samma där, lås ingen kommer in i den om du har med den hem. Det är inte familjens maskin, det är din arbetsmaskin. Och den ska inte vara öppen för att leka i. Så är det, det är ingen leksak. Vill man köra spel får man köra det på sin hemmadator. Så låt inte barn, barnbarn, vänner använda jobbmobil, dator eller surfplatta. Därför att man ska inte in och i de sakerna som har med verksamhet att göra. Med ditt jobb att göra. Så är det bara. Det är ditt kontor är det. Och där ska ingen in och riva och störa. Använd inte USB-minnen för att flytta information mellan datorer. Använd dem inte heller för långtidslagring. Det är inte ett e-arkiv, USB-minnet. Det är egentligen bara för att hantera saker under kortare period. Varför man inte ska flytta saker emellan? Ja, dels är det ju det här med virusrisk. Dels är det också så att man kan ju faktiskt tappa ett USB. Och då får det ju inte finnas information på den. Som kan vara någonting som någon annan kan komma åt eller som kan vara känsligt. Jag vet att det var någon som, det har ju varit folk från Försvarsmakten som har glömt sina datorer på tunnelbanan eller tåget. Det finns också sådana som har tappat USB-minnen där det har funnits känslig information och det har inte varit krypterat. Så det här är saker som är viktiga helt enkelt. Så hantera sekretess med respekt. Den ska inte ligga framme när du har lämnat rummet. Om man ligger framme så menar jag antingen i pappersform. Att man lägger en akt framme. Eller att man lämnar datorn öppen. Så att någon annan kan gå in och läsa i akter eller se någonting sånt. Och det gäller även emellan handläggare. In på socialtjänsten till exempel. Eller sociala sidan. Handläggare A ska inte kunna se det som finns hos handläggare B. Lås dörren när du inte är på plats, om du kan låsa den. Dels är det för att ingen ska komma in och stjäla grejer och dels är det för att ingen ska kunna komma in och riva i saker som de inte har med att göra. Så dörren ska vara låst, kan ni inte låsa så är det ännu viktigare att ni låser er dator. Stäng dörren till närarkivet dagtid. Den ska minst vara stängd. Innehåller en sekretess ska den vara låst. Varför säger jag det här då? Jo, därför att det är frågan om vem som är ansvarig för att stänga arkivdörren när det börjar brinna. Oftast ingen. Utan då blir det att dörren står öppen och sen så är det ingen nytta med en godkänd arkivlokal om dörren ändå står öppen när det brinner.
kan motsvara också att låsa datorn, stänga dörren till närarkivet. Och det är jätteviktigt att finns det sekretess i arkivet så ska det alltid vara låst och sekretessen ska hanteras separat. Den ska inte blandas med andra handlingar. Lås alltid närarkivet nattetid. Man vet inte vem som är och springer i huset när ingen är där. Och nattetid, lås också när det går ifrån på möten. Alltså när han är gemensamma möten på förvaltningar och så att det inte är någon som är tillgänglig i korridoren eller så. Så se till att det är inte fritt spring i arkivet. Och sekretess då, inlåsta separat, inte blandade med andra handlingar. Spara informationen i hemmakatalog eller verksamhetssystem, inte på C-kolon på datorn. Eller i externa molntjänster som man inte har koll på att de uppfyller alla krav och man har tecknat personuppgiftsavtal och alla de här sakerna med. Sekretess får aldrig ligga på en molntjänst. Så är det. Det ska ligga i verksamhetssystem just för behörighetsnivåernas skull. Så att det är jättenoga. Hemmakataloger. Visst, det funkar ju för arbetsmaterial och sådana saker, men färdigställda handlingar ska ligga i verksamhetssystem. Lokalt på datorn, ja, varför ska det inte ligga där då? Ja, dels går det inte att komma åt det. Det är samma med din egen hemmakatalog. Det kan vara okej med gemensamma mappar om man ska kunna dela information. Men hemmakatalog eller lokalt på datorn så är det inte informationen tillgänglig. Ja, det kan man ju tycka är bra i och för sig då. Men om man får ett hårddiskras på sin dator, på bluescreen man kommer, så kommer man ju inte åt information, då är den ju borta. Och finns den då ingen annanstans så är ju originalen väck, informationen borta. Så att inga saker som är viktiga på lokalt på datorn, kopior och presentationer och sånt ni ska använda, mycket ja visst. Det kan ligga där om det nu finns i original någon annanstans. Men här är väl, när det gäller extern molntjänst så kan man ju ha ett verksamhetssystem som är hos leverantören. Ja, men då ska det ju vara, då är ju kravställningen noga med var finns informationen och vem kommer åt den och även ifrån dem då. Och ja, underleverantörer och sådana saker. Mm. Så det, har, använder man molntjänst så är det jättenoga hur avtalen ser ut. Så att det är hårsreglerat. För det är ju det här med att det får ju inte, det är ju tredje land och sånt här, tredje part. Så. Var noga med att inte tidigare medarbetare kommer åt information de inte längre behöriga att se eller förändra. Jättenoga när någon byter arbetsuppgifter eller byter internt. Inom myndighet, eller kanske inte, ja, det kan vara inom myndigheter, men mellan myndigheter, att man börjar jobba någon annanstans i kommunen. Då ska man ju inte ha tillgång till informationen från den tidigare arbetsplatsen. Utan då ska behörigheterna läggas om. Och du ska komma åt de nya grejerna, men inte de gamla. Och då är det otroligt viktigt att när personal slutar att IT-avdelningen får reda på det. Och att man har bra rutiner för de här grejerna. Och om någon har slutat helt och hållet så ska man ju självklart inte kunna komma åt och göra några förändringar eller komma åt några system. Eller det ska ligga tillgång till VPN-tunnlar eller någonting sånt här in. Utan det är jättehårda begränsningar på det. Jag hade ett elände när jag slutade i Vimmerby kommun. Att bli av med behörigheterna. Jag var administratör på både intranätet och externwebben. Och de ville ha mig kvar som webb, alltså jobba med webben trots att jag inte var anställd längre. Vilket kändes jättekonstigt. Så där fick jag verkligen kämpa för att bli av med behörigheter och inlogg och sådana saker. Och att de tog bort mig ur systemen. Vad har vi mer här? Använder man verksamhetssystem på rätt sätt så kan andra komma åt och återanvända informationen. Och då är vi där igen. Rätt person ska kunna komma åt rätt information. Och vi ska kunna återanvända informationen som är viktig för oss.
Så ni ska ha ordning på handlingarna så ni kan lämna ut dem omgående på stället, även om inte ansvarig person finns på plats. Och ligger det då i ett låst utrymme, alltså att det originalet inte finns i närarkivet utan, eller i verksamhetssystemet, utan det ligger inlåst på ett rum, så är det inte så lätt att komma åt. Eller om det ligger på en hemmakatalog eller lokalt på datorn, så kan vi inte komma åt handlingarna om det den personen inte är där, utan informationen på rätt ställe så att det går att lämna ut till rätt person. Inte blanda handlingar som ska bevaras eller gallras. Nu tänker jag mest papper. Kör dem inte i samma perm, för det är ett elände. Då får man plockgallra och plocka ut enskilda handlingar. Ska man ha dem i samma perm, så ska man sätta register klart och tydligt med vad som är bevarande och vad som är gallring. Är det så att man har akter, hängmappar, där det är vissa grejer som är bevarande och andra grejer som är gallring på, så lägger man två olika omslag i akten och så lägger man att det här ska bevaras och det här är gallringsbart, eller ett omslag om det som är gallringsbart. Och sen så är det jätteenkelt när det väl är dags att arkivera, så tar man bara de gallringsbara grejerna, lyfter ur det ur akten och gallrar bort det. Sekretess ska registreras omgående när det upprättas eller inkommer. Kontrollera att inte vem som helst kommer in i närarkiv och centralarkiv. Jag var på tillsynsbesök igår och där hade alla som arbetade som inte ens... Ja, det är många som jobbar på det stället och det är många olika myndigheter som sitter där. Men alla kunde springa helt fritt överallt med nycklar och grejer. Och det är ju inte bra, för då kommer man in i varandras arkiv eller kan göra vad som helst. Så inget fritt spring. Och lite goda råd i övrigt då. Betrakta informationssäkerhet som en aspekt av kvalitet. Det är en god informationssäkerhet, en bra kontroll, så har ni också en god kvalitet på er verksamhet. Ni vet att ni uppfyller kraven. Så att det är jättebra. Tänk också på att det är bättre att göra någonting än inget alls. Det är bättre att börja en kant, även om det är ett stort och komplext arbete, så det är bättre att komma någonstans än att bara luta sig tillbaka och säga gud så jobbigt, det där låter vi bli. Sunt förnuft skulle jag tro att ni har allihop, så använd det. Det är inte värre att göra det här än så mycket annat, och ni jobbar ju i verksamhet varje dag och ni är proffs på det ni gör, och ni gör säkert ett jättebra jobb redan genom att ni använder sunt förnuft i alla andra grejer. Så gör det nu också. Sunt förnuft även här, så kommer man jättelångt. Riskanalyserna är viktiga. Vilka risker ser vi när vi gör saker och ting? Vi inom Sydarkivera gör väldigt mycket riskanalyser inom vår verksamhet, inom projekt vi startar upp, inom arbeten vi gör. Just för att se var skulle vi kunna falla någonstans. Sen är det ju saker vi missar självklart. Men vi jobbar väldigt mycket med riskanalyser. Och det är en hjälp i arbetet faktiskt. Så gör gärna sånt. Och värna om individer, medborgares tillit till oss som myndighet. Därför att förtroendekapitalet lever vi länge på. Så håller vi en hög kvalitet och att folk kan lita på oss som finns ute, alltså egentligen våra arbetsgivare, det vill säga våra medborgare, så kommer vi att komma jättelångt. Och ni gör redan ett superjobb allihop. Jag vet att det här kommer att vara en sån sak som läggs ovanpå allt det andra, även... En del kanske ni redan har på plats, men mycket är ju sånt som kommer att behöva göras. Och vi kommer att komma tillbaka till i slutet vad det är som gäller. De två sista tillfällena kommer vi titta mer på hur ska vi tänka nu då för att få det här på plats. Så det var egentligen det jag hade idag runt det här. Är det några frågor så har vi en stund på oss att ta det nu.
om ni är vakna. Jag tänker också det du har varit inne på, att det här är ju, det är inte bara en engångsföreteelse, utan det här är ju ett uppföljningsarbete som måste ske kontinuerligt. Ja. Och det är väl beroende på hur långt man har hunnit i respektive kommun, så har man inte kanske startat upp så mycket, så är det ju lite jobbigare i början. Men sen har man ju igen det här när man har hittat arbetsmetoder och när det handlar mer om att uppdatera kanske det material som man har tagit fram. Ja. Alltså det här görs ju inte självt. Så är det ju bara. Det är, men det är ju som intern kontroll egentligen. Ja. Det är också sånt som ska ske löpande. Det här blir ju en del också av, när man har inarbetade rutiner och allting, så blir ju också det här en del i den interna kontrollen. Är det någon som vinkar nu? Nej, det kanske var i vänner, tror jag. Gjorde någonting. Nej, men sen har man väl skyldigheter också som kommun gentemot kommunmedborgare också. Att man, det är ju otroligt värdefull information som varje kommun har hand om. Ja. Och det som tillit som du är inne på, att man får det här förtroendet att förvalta den här informationen någonstans. Mm. Och då kan vi ju inte bara låta den finnas vind för våg eller inte hantera den på rätt sätt. För att då händer det någonting. Alltså det går så snabbt att rasera tillit och det är så svårt att bygga igen. Ja. Minnet är långt när det blir problem. Är det. Mm. Och sen är det också så att det förutsätts, våra medborgare förutsätter att vi sköter det här på ett snyggt sätt. Så är det. Mm. Alltså det, så när det väl kommer fram någonting som visar att vi inte gör det vi ska, så blir ju fallet ännu hårdare. Precis. Vad säger ni ute i Skellefteå och Dorotea och Vilhelmina? Är det nyttig information det här? Dela gärna med er av synpunkter nu. Men nöjda för idag i Vännäs. Ja. Inga frågor som har dykt upp. Alla är så tysta och snälla här. Så. Men, ja, det är ju solklart. Ja, är det det? Ja, då. Nej, alltså det känns ju bara som att det är klart att det känns övermäktigt just nu. Så är det ju. Men ja. Vi får ju ta det pö om pö liksom. Och, ja, vi ska väl nå fram i också. Men det var ju det som jag sa på slutet nu. Att alltså, det är bättre att göra något än inget alls. Precis. Precis. Och det gäller att prioritera och börja med rätt sak. Mm. Det är som är. Ja, för det jag undrade över de här mallarna, så hur länge dröjer det innan ni känner att ni kan släppa liksom den som ni hade fört in just med personuppgifterna? Jag tror att den är mer eller mindre klar. Ja, okej. Men alltså, vi har ju inte fört på, det är ju bara att det finns en kolumn för det också. Ja, precis. Så. Egentligen så är det ju som ingen egentligen större. Är, ja. Mm. Så att det är inte någon större skillnad så, utan det är bara att lägga till de kolumner man behöver. Sen blir det ju det att man får ju titta utifrån verksamhetssystem, för det är ju de man jobbar i mycket och det är ju där informationen finns. Det blir ju mer att utgå ifrån informationen man har i sina verksamhetssystem och titta på personuppgifterna där i och lägga till. Så på något sätt hänger det ju ihop med systeminventering och systemklass eller klassificeringen utifrån system och informationssäkerhetsklassningen är ju tre olika delar som behöver finnas. Mm. Just det. Ja. Och jag tänker också att det är så många delar nu som hör ihop också i och med det här med GDPR. Mm. Det är ju verkligen en anledning att få ordning på alla handlingar och information som man hanterar i en kommun. Man får ju, har ju igen det här arbetet och liksom det här med listor med ledningssystem för informationssäkerhetsarbete. Det jobbas ju med den här e-tjänsteplattformen nu i hela regionen. Det finns ju koppling till det. Ja, de måste ju också klassificeras för det är ju personuppgifter i dem och som sen då går in i verksamhetssystemen. Och sen, alltså det blir ju hela flödet som måste klassificeras. Ja.
Det är ju beröringspunkter överallt. Ja. Mm. Alla de här bitarna måste ju finnas på plats. Mm. Och då måste man ju, ska man nu införa e-tjänst någonstans så eller inom något område, så är det bra att börja och titta på e-tjänsten och den information som skapas där och sen hur den går vidare eventuellt. Och är den bra e-tjänst går den ju rakt in i verksamhetssystemet, det är ju det som är tanken. Annars är det ju bara en e-blankett. Men att det går vidare in i systemet och det registreras och hanteras och läggs väldigt mycket saker automatiskt där. Och sen ska ju informationen hanteras vidare och det fylls på saker i ärenden och sånt. Och sen ska det ju antingen då gallas bort eller bevaras information och sen så blir det då ett avslut borta någonstans. Mm. Och det här är ju hela gången, hela livscykeln egentligen på informationen som vi måste ha koll på. Mm. Jag tycker du gör en jättefin presentation. Du täcker och du är bra på att prata liksom. Det känns förståeligt när du går igenom, när du tar exempel och sådär. Så det är jättefint, det vill jag ge dig. Tack så mycket. Och så vill jag önska dig en trevlig helg. Jag stänger av micken nu. Ja, ha det så jättegott allihop.